Hej, jag heter Mirja Andersson och jag jobbar på Fjället i Lappland. Idag är vi utanför Saltoluokta fjällstation och jag tänkte berätta hur jag klär mig och vad jag tar med mig på en sommarvandring. Till att börja med så har jag en t-shirt, ingenting mer avancerat än så. Har ett par vandringsbyxor och ett par kängor. Strumporna använder jag ullstrumpor som är av ett lite tjockare slag så de ger lite skydd ifrån kängorna. Annars så har jag med mig lite grejer att justera med om det blir kallare väder. Så om det blir lite kallare så har jag en underställströja i ull. Och för benen har jag ett par underställsbyxor, också i ull. Jag har också med mig en väldigt tunn vindjacka som jag har att vandra i om det är blåsigt men om det inte regnar. Och den blir väldigt liten när man packar den och väldigt lätt. Till när jag rastar har jag en dunjacka. Det går också bra med en tjockare fleecetröja. Mössa och vantar, alltid med. Ett par torra strumpor. Underkläder. En keps och ett par solglasögon och skydda mig från solen. Karta och kompass så att jag hittar rätt. Ett första hjälpen och lite reparationsgrejer om någonting går sönder. Sen så har jag med mig vatten. Det beror lite på vad jag har för lunch med mig. Antingen har jag termos eller så har jag bara kallt vatten. Men ungefär 1 liter, 1,5 kan vara bra att ha med sig. Matsäck och en plastpåse till skräpet så att jag inte skräpar ner ut på fjället. Om jag vandrar under den tiden av sommaren då det faktiskt blir mörkt så har jag med mig en pannlampa. En liten necessär med det allra viktigaste. Tandborste, tandkräm, någon tvål. Och ett reselakan. Om det skulle börja regna så har jag också alltid med mig regnkläder. Regnbyxor och regnjacka. Viktigt att regnjackan har en luva. Jag har också saker så jag kan packa mina grejer torrt. Jag har en drybag och en plastpåse. Jag tycker också om att vandra med vandringsstavar. Det gör det lättare att vandra, det har lättare att få balans och det sparar knäna så man kan fortsätta vandra många år. Och sist men inte minst så har jag med mig mat. I flera av stugorna kan man köpa mat men det är oftast behöver man ha mat med sig för 2 dagar. Ryggsäcken jag använder är ungefär 45 liter. Jag tycker inte att man behöver ha en större än så om man går mellan stugor. Ska du ha med dig tält och matlagningsgrejer så behöver du förstås en större ryggsäck. När jag tar på mig ryggsäcken lyfter jag först upp den på knät. Tar en arm igenom och snurrar runt den så den sitter på ryggen. Därefter ser jag till så att den ligger skönt på ryggen. Spänner bältet här runt höften. Och drar åt så att mycket av vikten hamnar på höften. Drar åt spännerna här så de blir lagom långa. Därefter har vi 2 spännen här uppe som gör att ryggsäcken kommer närmare ryggen. Och ett spänne som går över bröstet som ser till att hålla ihop axelremmarna.